Vi behöver hjälp med vårt sovrum som vi har här inne. Som är väldigt kalt och behöver väldigt mycket kärlek. Lite fin bäddning, lite mys och lite gröna växter. Vi vill att man ska kunna ligga kvar på lördagar och känna att man inte vill gå upp och bara spendera hela dagen i sängen helst. Idag ska vi ha ett sovrum. Ja! Visst ska det bli roligt? Alltså det här sovrummet är så himla fint. Urhärligt. Och stora, stora fönster med en liten industriell känsla. Det ska bli ett härligt kryp in för det här paret som faktiskt bor där med sina två små barn. Men det vore mysigt kanske att få in någon liten läshörna. Mycket mörka textilier på sängen. Är det här ett lakan? Det är det. Jävlar, det är det där. Det är hela den här serien som heter Candice. Nu hittade vi den. Ellos härliga linneserie, den är helt fantastisk. Det här lakansättet är beställt till deras säng. Jättefett. Och sen har jag tagit en sängkappa till. Ja, den har jag tagit till. Där. Så här vill man ju ha. Mm. Exakt så ska bäddningen se ut. Let's go! Men vilket fint rum! Ja, verkligen. Gud vad fint det var. Ljust! Jätteljust och ganska opersonligt. In med lite textilier och små stileben och personliga saker. Ja. Så fixar det finns ju ändå lite tavlor här att plocka. Ja, mysigare. Gullig familj. Det ska bli mys. Yes, nu kör vi. När jag bäddar hemma så brukar jag maxa med täcken och kuddar. Jag tycker inte att det kan bli för mycket. Och sen är det för mycket när du ska gå och lägga dig rätt och känna att du inte får plats. Då är det bara att kasta ner några grejer på golvet som du plockar upp nästa dag. Precis som när du bor på hotell. För det är hotellkänslan vi vill skapa i sovrummet. Idag har jag blandat jättemånga olika material. Och det tycker jag inte heller man ska vara rädd för. Det blir bara snyggt när det kommer in både linne och bomull. Och som i det här fallet när vi kommer toppa med lite sammet. Ja, nu har vi ju lagt ut ett linnelakan här som bara som lite grann som en extra piff för att ge den lite lyxigare känsla. Det här är den här lite dyrare bomullslinjen, men det känner man också och man känner framförallt det på den här örngotten. Det är urmjukt. Jag tror många inte får till bäddningen hemma för att man har 3 kuddar i samma storlek. Ja. Och så undrar man varför det inte blir som på Pinterest-bilderna. Precis. Jag tänker också att vi ska få in skön belysning i det här rummet. Ja. Nu kommer vi blanda upp. Jobba olika typer av lampor. Schysst, eller hur? Ja, den här är så fin tycker jag. Den känns retro cool. Den här känns som att man skulle kunna hitta nästan i någon vintagebutik nu faktiskt. Mm. Fast ny och fräsch. Jag tycker de här passar väldigt bra in i deras stil. Därför ger vi dem 2 olika sänglampor. Då får de slåss om vilken sida de vill sova på i natt. Det här är för den som läser mest. Ja. Ska vi prova? Vilken? Jag tror den där, inte den där finast. Den här får bo på stolen och kanske att vi sätter upp den här på väggen. Mm. Typ något sånt här. Jätteschysst. Ett bra tips om man ska göra en tavelvägg och inte vill göra några onödiga hål är att förbereda innan ut efter tavlornas storlek. Och testa att göra fotoväggen innan man faktiskt gör hål så att man får en snygg symmetri. Jag tycker att du får till det väldigt bra. Har man så här söta barn ska de ju sitta på väggen. Verkligen, de här ungarna är ju hur söta som helst. Det jag tycker är kul nu är, även fast vi har fått in mer saker i rummet, så känns ju rummet fortfarande större. Verkligen. Nu har man fått liksom en till avdelning som vi pratade om förut. Här kan vi slänga kläder eller sätta sig och ta det lugnt. Barnen kan hänga här, de måste inte vara i sängen. Så! Så, nu är vi klara. Nu får man slå sig ner. Ja, vad skönt. Ja.
Det här blir bra. Det känns som man fick ett annat lugn. Mm. Innan man kom in, ja, det var ju som vilket vanligt sovrum som helst. Sen tycker jag det känns lite coolt. Det är inte så ofta man är i en lägenhet där det är en sån puls utanför. Det är ju liksom kryllar av människor, det går spårvagnar, det är butiker. Det är ju folk, det känns lite så internationellt. Ja, det känns som att vi är på ett hotellrum i New York. Ja, och jag tycker vi har skruvat upp stilen så den känns lite mer urban, cool, fått in lite roligare färger, det händer något. Och det känns ju mycket lyxigare. De här teckorna ser ju fruktansvärt dyra ut. Och hon som bor här jobbar ändå med textil. Det blir spännande att se vad hon tycker. Ja. Jag tycker hon kan få komma hem. Ja, nu är hon välkommen. Mm. Det blev mycket mysigare. Mm. Det var det jag menade med att det behövde kärlek. Ja. Det var väldigt sånt. Kolla, jag har fått en lampa. Ja. Du har fått två. Ja. Ja. Gud vad fint. Och så har du fått upp dina barn på väggen. Ja. Vilka fantastiska sötnosar. Tack. Love-lampan. Ja, vad roligt. Ja. Gud vad kul. Ja. Gud, tack så jättemycket. Ja, vad kul att du gillar det. Får njuta lite till när barn kommer hem. Ja, tack så jättemycket. Ungefär två minuter. Tack så jättemycket.